Råda har precis avancerat i DM via 2-1 mot Falköpings FK. Johan Höjer, nu väntar Göte nu. Hur kul känns det? Jättekul. Det var, vi hade en liten morot innan matchen att vi visste att vi skulle få dem. Så kul att möta dem. Ta oss igenom matchen för de som inte har kikat. Ja, vi visste att de var bollskickliga så vi valde att sätta en hög press på dem. Och lyckades ganska bra med det här pressspelet. Sen gör de 1-0 på vårt misstag. Sen så jobbar vi oss in i matchen. Så gör vi 1-1 i första. Så det är halvlekar 1-1 då. Och sen en drömstart då direkt i början av andra. Ja, jag tror det är en minut så gjorde vi 2-1. Sen så backade vi väl ner lite. De fick ha mycket boll. Så lyckades vi hålla nollan i andra. Utvisning på kapten Sörstrand som får sitt andra gula för lite kött här i slutet. Då blir det tufft de sista 10 där. Ja, vi fick flytta ner där. Körde bara en på topp där. Men vi lyckas. Vi har lite tur på slutet där. De trycker upp många. Men vi lyckas ha den då. Som sagt, din gamla klubb nu i nästa omgång. Hur är känslorna då? Ja, blandade. Det ska bli jättekul att möta dem helt klart. Det blir ju en tuff match. Men det ska bara bli kul. Säger vi stort grattis till segern. Tack så mycket.